Ja, CrossFit. Tack Ulrika förresten. CrossFit har legat högt på listan över populära träningsformer ett tag. Och Carl Dajal och Robert Stasinski har precis kommit ut med den här boken, Fitnessrevolution. Och berättar inte bara om träningsformen utan ja, det är väl helheten. Ja, precis. Vi gör ju ofta, jag tycker inte om när folk upptäcker någonting och så går man ut på YouTube och så kör man. Vi pratar gärna om rörelsekvalitet. Ibland i mitt gym så säger jag liksom, vi tränar inte muskler utan vi tränar rörelse. Och muskler är en del av det där. Men det är därför vi har lite mobilitetstips och stretch och kost, även kost och sånt där. Lite tänk. Hur det ska kännas i passen och så vidare. Hur samarbetar ni? Hur länge har ni känt varandra? Alltså jag kom in i det här egentligen på ett bananskal, men började dansa när jag såg Kalle på scen för första gången. Du dansar, ja. När han startade Bounce och körde sin första föreställning där. Och sen har vi bara hamnat med varandra. Jag är skribent i grund och botten och det är det jag gör. Och när vi träffas så blir vi liksom båda idésprutor och så har vi ett bra samarbete. Och sen har Robert skrivit mycket om CrossFit i olika tidningar och sådant. Och jag är ju liksom pushar för detta. Och det har varit en del av mitt liv, bokstavligen. Sådär. I och med rehaben. Men du, ska vi börja lite grann med att säga, vad är CrossFit för de som inte vet? CrossFit är namnet antyder, det är blandträning. Mm. Och jag tycker att det är ganska bra att säga blandträning, för att vi tänker ju det så holistiskt igen då. Så vi tänker variation i sådana här stöttepelare. Och så använder vi oss av funktionella övningar. Och det är svårt uttryck, det är många som slänger med så här funktionella övningar. Men om vi ska förenkla det då, sådant som överför till vardagen då. Mm. Sen är de oftast lite mer komplexa. Hjärnan får vara med. Det är mycket balans och precision som måste med. Det är inte bara liksom biceps curls. Mm. Så vi jobbar inte för estetiska skäl främst, utan för att klara av att göra saker i vardagen. Mm. Är det både med och utan redskap? Både med och utan. Mm. För att redskap är ganska naturligt i vår miljö. Mm. Så att det kan vara bra att veta hur man ska hantera dem. Ja, men kan man ta med sig CrossFit på resan till exempel? Absolut. Mm. Och det tycker jag boken har fokuserat liksom, för att visst, man skulle kunna ha skivstänger, och allt det här kan man inte ha med sig på resan. Nej. Så jag försökte reducera, men ändå göra det lite funky, sådär, lite roligt. Mm. Så att vi har med oss en kettlebell i boken, vi har ringar, gymnastiska ringar, det ser ut så här. Man kan hänga upp vanliga sådana här spännband och göra ganska mycket också. Ja. Precis, och sen hopprep. Så att, egentligen sånt som folk känner igen. Mm. Jag har aldrig sett ett sånt här hopprep. Jag tyckte mer det såg ut som att man skulle döda någon med. Det är lite Formel 1 hopprep. Liksom. Ja, verkligen. Den är customized, speciellt för mig. Men du, CrossFit, skulle du säga att det är för alla? Ja. Alla åldrar, alla typer av människor. Ja, min mamma tränar CrossFit, plus 70. Så vi har en seniorgrupp, vi har barngrupper. Mm. Givetvis tycker jag att man ska ha någon som ser över träningen och säger vad du ska göra, vad du kan göra, vad du borde göra. Mm. För att igen då, man går ut på YouTube, man tycker att det här är populärt. Går ut, titta, det här ska jag prova. Och sen så har man jättemycket vikt över huvudet och sen så kan man inte behärska det, så kommer det skador. Mm. Och sen det som är lite nytt för CrossFit är ju att vi höjer gärna intensiteten, för att vi består ju av olika energisystem. Mm. Så vi kan inte bara gå ut och göra stavgång. Jättebra, hjärta, lungor. Mm. Men vi behöver också jobba explosivt. Mm. När jag passerade 30, då händer det saker i kroppen. Mm. Liksom, testosteronnivåerna sjunker, benskörhet blir mycket lättare om jag inte är aktiv till exempel. Mm. Och sen muskelförtvinning. Man måste jobba med musklerna. Man måste jobba med musklerna också. Och det finns många andra fördelar också, rent ämnesomsättningsmässigt och även hur man tänker. Man tänker när man, är det när man passerar 30, sa du? Ja, ungefär. Ja. Det kommer där. Då är det lite svårare, men det är aldrig omöjligt. Vi ser... Nu är vi 48, du och jag. Men det positiva är att du kommer bli vältränad mycket snabbare än någon som är 30. Mm. För du har ganska kort tid till att verkligen höja dina resultat. Mm. Och någonstans har vi försökt jobba med boken just att du ska inte bara gå in och göra ett antal pass och känna dig bättre, utan det är själva upplägget, blandningen, varje pass som kommer göra att du testar alla energisystem, flera olika rörelsenivåer och så vidare. Så att, vi försöker få helheten rakt igenom boken. Ja, det är ett lite tänk i det. Enkla saker som att man kan inte dra i samma liksom, led hela tiden. Sådär, för då blir man övertränad. Så att det är en av anledningarna varför vi varierar. Men kroppen är fantastisk på att anpassa. Och därför måste vi variera, annars stagnerar den. Den slutar. När man har lärt sig någonting så blir den lite lat. Hur kom du i kontakt med CrossFit? Var det i samband med rehabträningen för dig där? Ja, det var det. Jag var nere på en BJ-klubb. Kenta Hammarström, kompis till mig, som alltid varit progressiv i träning. Så han sniffade upp det här mycket tidigare än jag. Mm.
Och jag kunde inte stå, så att brottningen... Vi kanske bara ska berätta lite kort att du råkade ut där för en olycka i samband med en föreställning. Ja, det första problemet jag stötte på var att jag fick ett diskbråck. Och för en dansare så är det ganska ödesdigert, beroende på hur det... Och så visste jag ganska lite om diskbråck och min omgivning visste ganska lite om det också. Mm. Nu är man ju lite mer optimistisk när folk får diskbråck och sånt där. Men jag fick ett höftbrott också till det, men... Det gjorde ju liksom att jag var tvungen att lägga ner dansen. Mm. Det var, och jag hade blivit vän med att det blir inget mer artisteri. Sådär. Så jag var borta några år. Men, du satt ju till och med i rullstol ett tag. Ja, ett tag. Men jag hade ju ett ben som funkade. Så att jag var ju inte, jag kunde ju liksom gå med kryckor och sådant. Men när det handlar om nervskador så vet man inte. Läkarna kan aldrig lova liksom att man blir bra. Sådär. Så att jag står nu och gör det här gjort. Jag tävlar VM i CrossFit bara förra året. Liksom, det hade jag aldrig trott. Nej, det är fantastiskt. Det är verkligen fantastiskt. Och framförallt jobbar jag återvunnit mitt yrke. Ja, liksom. Och CrossFit, jag var på fort. Ja, du var på fort och imponerat på Gunde. Jag sa ju just det också, att du är en av få som har imponerat på Gunde. Och du gjorde det innan olyckan och du gjorde det efter olyckan. Ja, det är häftigt att det har varit en så bra rehab för dig. Ja. Kan ni visa några övningar? Absolut. Alltså, kettlebells tycker jag är en av mina favoritredskap. För att den är, dels kan man göra så otroligt mycket med den. Mm. Och sen är den ganska snäll att jobba med. Mm. En av de bästa övningarna som finns i hela världen är en kettlebell swing. Så det är något av de första övningarna som vi introducerar för våra. Och det är liksom att hålla höften igång. Många tappar balansen, tror de. Mm. Men det är egentligen stelhet i höft som det handlar om. Och styrka liksom i bakåt. Så att den hänger, roterar bak axlarna, sjunker ner i knäna. Och sen så skjuter man på med höften. Mm. Så... Man jobbar från höften hela tiden. Ja. Tränar ni i grupper så där? Ja, det gör vi. Men då är ni väldigt måna om att man har koll på att alla verkligen gör rätt. Ja, vi kan till och med individualisera liksom passet, grundpasset för de här 16 individerna. Mm. Så att vi pratar väldigt mycket om substitut och skalningar till exempel. Mm. Det innebär helt enkelt att du har ett pass som är generellt. Mm. Den utgår från rörelse, det kan vara liksom en knäböj. Alla ska göra det, men tänk om du inte kommer hela vägen ner därför att hamstringsen är stel och sånt där. Då får du ta det hit liksom. Mm. Och någon annan kan komma jättedjupt och någon annan kan göra det på ett annat sätt. Mm. Så man kan ha en grupp med 10 personer som gör. Och så utgår man ifrån sig själv där man befinner sig. Ja, utgår alltid från dig själv. Mm. Och det understryker vi också väldigt mycket. Det är alltid bara en tävling mot dig själv. Mm. Och klockan, ska vi säga. Mm. Så passen utgår väldigt mycket från att vara miniutmaningar. Mm. Och det tror jag folk saknar och det är därför vi har 500 000 människor som anmäler sig till lopp varje år. Mm. Man vill ha en utmaning. Liksom. Hur ska jag träna för? Hur ska jag göra? Så våra pass är som att liksom, du har faktiskt genomfört ett ganska bra, svårt pass varje gång du har gjort det. Är det därför CrossFit har blivit så populärt, tror ni? För att man hela tiden kan utgå ifrån sig själv? Ja, man kan mäta progressionerna ganska snällt. Men många som vi har fått en del kritik, men man ska alltid gå fort hit och dit. Men oftast så är det ju kvaliteten vi är ute efter först. Mm. Mechanics, consistency and then intensity. Mm. Så att, gör man i det hållet så blir det ju mycket säkrare såklart. Mm. Och hopprep, det är inne igen. Det är inne igen. Vad är det som är så bra med att hoppa hopprep? Dels för att det är lätt att ha med sig i bagaget. Mm. Och sen så är det en jättebra kardioövning. Och jag, till och med när jag är ute och löper så kanske jag har det här som uppvärmning för att liksom få igång hälsenorna, fötterna. Mm. Du behöver inte mycket plats. Så dels kan man göra enkelhopp. Det gjorde vi liksom i skolan. Och sen dubbelhopp. Ja, det där kräver ju lite träning. Visst, jag är jätteduktig. Ja, du är jätteduktig. Det ser väldigt lätt ut, men jag hoppar ju hopprep ibland. Och det kan kännas väldigt tungt. Kroppen kan kännas så tung. Ja. Och nu när du står så ser det så lätt ut. Jo, men jag har hittat position. Och det är sånt vi pratar med våra medlemmar. Liksom. Det är position. Så där, att hittar vi rätt position så får man rätt studs och man jobbar rätt. Så där. Men allt kräver ju tid och träning såklart. Men hopprep är perfekt att ha med när man reser också. Och gummiband och sådär. Gummiband. Ni jobbar mycket med gummiband också, eller? Yes. Mm. På olika sätt. Inte bara som motstånd, utan som hjälp till exempel. Om jag ska göra ett drag i en stång. Mm. Så kan jag binda den runt grenen då, och runt foten. Och då får jag lite assistans. Ja, just det. Det finns ju lite olika tjocklekar på de här. De kan jag rekommendera. Det finns nästan i alla fitnessbutiker nu med. Mm. Jag gillar i boken också att det är lite stretchövningar, det är lite massageövningar, hur man liksom, så att det inte bara fokuserar på träning. Jag tycker ni har fångat en helhet. Ja, super. Bra. Vi fokuserar även på att träna tillsammans, träna utomhus vill vi gärna att folk gör. Det visar sig att folk tränar mycket bättre om man får göra utomhus. Då. Fokusera på kosten, vila, återhämtning, skador, om de skulle dyka upp.
Jätteroligt. Och idag har vi, om man vill titta på sånt här, så har vi Sveriges bästa atleter är idag på Stockholms stadion där vi har finaler alldeles strax. Just idag? Just så idag. Ni är på väg dit till Stockholms stadion? Vi är på väg dit. Ja, men lycka till. Ja, och fortsätt att inspirera. Jag vet ju att du bara har inspirerat både mig och Gunde väldigt mycket. Han försöker fortfarande slå något av rekord som du har på fortet, eller hur? Ja, det gör jag säkert. Jag måste ringa honom och höra om han har lyckats. Det är nog ringa mig. Så får vi börja med CrossFit. Tack snälla för att ni kom hit och lycka till med allt.